Hallå. Hej. Tjena, tjena. Hur är läget här då? Det är bra det. Du ser att jag har lagt till lite extra grejer här nu. Så vi har 16 biffar, 6 mynt. Vi har 32 bröd, 4 mynt. Vi har här hyrat rum, 2 mynt per sesh. Sesh är bara så här ord vi brukar använda för när man känner sig vid liv nästa gång. Liksom. Lite så. Och sen har vi här också slagsmål, det är gratis. Det låter ju inte gott. Ja, exakt. Det låter faktiskt ganska gott. Men det måste dock vara fler här. Okay. Vem är det som pratar ut med? Vad fan snackar de här ute? Hey. Fan vad dina explosiva jävla ägg är ådade. Ja, oh, du ska bara veta. Ja, hej var med. Hej, god morgon. Sover gott allihopa? Ja, faktiskt. Oj. Wait, vart är sheriffen? Är han inte uppe hos sig? Kentu! Vad är det här för ställe? Knäckelbänk. Vänta, bor Kanto här? Ja, här bor Kanto. Halloj! Hjälp! Hjälp! Hur hamnade du här? Hjälp! Va? Var inte Lind här förut? Är det för att du stal mitt vete? Det är för att du stal mitt vete. Nej. Inte riktigt. Men vad hände med Lind? Eller hur blev du transformad från Lind? Vad är Lind? Det är den viktigaste frågan tycker jag. Jag vet ju att jag har legat sjuk. Där är han. Hello. Vad är du här? Hej. Nej, jag släpptes ut. Hur jävla trolleri shit här. Nej, jag släpptes ut. Va? Ja. Vänta, hur kom du in? Ja, Ris. Ris kom och sa att nej men sheriffen har ångrat sig, du får komma ut. Slås den upp på mig. Ja, där sitter din jäkel. Ja, men senare kompis. Vet du, den här jäkeln, han släppte ut Lind här. Mitt framme ansikte. Borde vi ta fast Lind då, eller? Jo, jag vet inte. Det var fan det här. Vi kan ju byta stil. Vi kan byta Lind hos mig. Ditt straff var att du skulle övernatta här. Och sen kom jag upp. Och så ser jag att Ris bryter ut dig ur fängelset. Ja, men så Ris, du rymde ur fängelset. Ris kom till mig, låste upp dörren och sa: "Ej, sheriffen, han tänkte släppa ut dig. Här, varsågod." Så fick jag gå ut. Man hotar mig. Det är sant. Han hotar mig med en rent guld. Alltså, du betalar han renkull för att ens eller släppa ut dig. Nej. Ja, jag blev hotad faktiskt. Varför hotad av renkull. Varför hamnar Lind i fängelse? Vad är det som har hänt? Är den andra sheriffen här? Vadå, du är den enda sheriffen? Nej, det finns en till sheriff. Ja, det finns en till sheriff, kan jag. Ja. Du kanske kan dela dig på mitten för det är en slime, men du är den enda. Ja, alltså den andra sheriffen har kommit tillbaka. Okay? Ja. Du vet, var är den andra sheriffen? Hult? Ja, men han finns i alla fall. Ja, han kanske säkert sover. Han sover säkert. Ja, jag går och väcker den. Okej. Okay. Ja, väcker honom. Men var inte han? Wait, vänta, Lind kan inte gå och väcka. Han skulle in i fängelset igen. Fan. Han rymde. Han rymde precis, ja. Kanto, vad fan. Jag har problem med hjärnan här alltså. Han har inte riktigt vaknat här. Mitt huvud är helt dumt alltså. Ja, då förstår jag hur folk kan rymma från fängelset. Ja, förstår jag vad fan låst in mig alltså. Så, hello. Lind. Hello. Hey. Ah? Okay. Du ska ha en trial. Ska trial. Ska vi få en kompis? Men jag funderar, ska vi göra det här jävligt spännande liksom? De båda säger emot varandra, så jag tänker typ en trial by combat. De får en duell liksom. Oh, en duell. Så får vi se vem det är som har rätt. Nice. Och då Lind säger att Ris har lurat honom och Ris säger att Linda lurat honom liksom.
Det låter som, ja. Låter som en bra. Och den som förlorar blir inskickad till mormor och morfar. Ja. Mm. Det är en bra grej. Det låter som en bra idé. Det är ingen straff. Yeah. Jag vet inte. Alla som har blivit inskickade där har skrikit nej till mormor och morfar innan de har dött. Liksom. Jag tror inte det är det bästa liksom, intrycket. Alla, det är väl bara en. Goal key, Linde, allihopa. Goal key, galen. På tal om goal key. Är han galen? Nu sen kommer jag tillbaka. Inte ett steg längre, grabbar. Ska du säga det? Nej, jag ska alltid låta som ungdomar. Eller du sitter. Jag sa inte ett steg längre. Jag är en grabb. Ta lugn. Hörru, nu tar du lilla lugna musen. Är du säker på det? Ja. Det var på lär på mig. Okej. Vad är du ute efter? Vad är du ute efter? Vad är jag ute efter? Ja. Jag har bara kommit med ett meddelande. Som är vad? Ja. Jag ska ge mig ut på ett äventyr, va? Jag ska ta mig så långt bort från den här staden. Om du någonsin kan ana dig. Vilket även betyder att ni nu kan gå igenom världen igen. Men får se upp. För man vet aldrig när jag kommer tillbaka. Oh, nej. Så du kommer lämna staden och lämna oss i fred? Jag kommer lämna staden. Men att lämna er i fred är inget jag kan lova. Så du kanske kommer tillbaka? Det finns en möjlighet. Vad du ska göra för något? Jag ska äventyra. Jag ska hitta ett ställe som respekterar mig mer än den här staden. Som inte kallar mig för mus. Då kommer du väl inte komma tillbaka? Vad sa du? Då kommer du väl inte komma tillbaka, eller har du ska hitta ett ställe som respekterar dig mer än den där? Grejen är att om jag inte hittar något, kanske återvänder. Eller om jag känner att det är, jag har unfinished business. Mm. Ja, det är faktiskt sant. Han och Lind har ju faktiskt lite unfinished business. Hallå! På tal om det, vad fan är Lind? Lind sitter i fängelse. Hej Lind. Wow! Jag skjuter mig! Är det olagligt att skjuta en fånge? Jag vet inte. Var det där som att... jag tror det där som en varning, Lind. It's fair play. Du ska få. Jag känner att... jag kan inte lämna staden utan att klara mitt samvete lite. Så Marcus, om du kommer fram här. Det är rena guldet som jag själv. What? Wow. Nice. Wow. Jag antar att det guldet kommer inte vara så värdefullt. För de ställena jag planerar på att åka. Så... oh, jävlar, men det är värdefullt för mitt hjärta, Golki. Ja. Och ändå är du den som jag despitar mest, Marcus. Men jag känner att ni lär ju plundra mitt skjul ändå. Men jag kunde inte lämna utan att ge tillbaka det. Ja, men du var den jag despitade mest också förut. Men fan, hit med Karin, för fan, ge mig kram. Ja, okej, vi kan få en kram. Jag är inte riktigt säker på hur det går till, men det där var säkert någon slags kram. Vi kan köra en high five istället. Ja, ah, okej. Okay. High five, man. Vadå, inget guld för din granne? Jag fick ett skott, ja. Vad sa du precis? Nej, jag sa ingenting. Är du girig nu också? Är du girig, Lin? Oj. Vill du ha pengar? Oh, shit. Nej, jag vill inte ha pengar. Men. Det här är förhoppningsvis inte ett adjö för alltid. Nej. Jag hoppas jag. Åh nej. Men, ja, fan, du är välkommen tillbaka när som helst. Alltså. Ja, vi kickade alltid lite i postan. Bara från Marcus salong. Ja, det var inte mycket av en utkickning från stan. Det var mer bara ett tvång att lämna. Eller jag menar. Jag kunde inte stå ut med hur det var här. Men jag tänker även att det är på sin plats att ge er alla lite där också. För jag har haft lite sånt i min
Och spray inte allt. Du är välkommen tillbaka när som helst, kompis. Ja. Det är härligt att höra spray. Ja, jag har ett rum för dig när du kommer tillbaka. Härligt. Men, som sagt, väl är ni öppen. Det är bara att gå igenom. Men jag skulle fortfarande se upp lite. Man vet aldrig när jag kommer tillbaka. Tack. Alltså jag vet inte mer, men det där slutar jävligt gott för mig. Jag känner mig mätt. Och han fattar fortfarande inte att han är välkommen att bo här. Nej. Och att han inte hade någon kontroll över Valin alls. Ja. Nej, ja, såhär, nej alltså, men... det var ju, han blev bara utkickad ur min saloon. Han blev inte utkickad någonting att stara. Ja. Nej, precis. En möss har inte så stora hjärnor, så jag vet inte. Ah, ja. Leda till nästa. Ja, han förstår ju inte så att han är mus själv, liksom. Nej, precis. Tackas mysen. Ja. Nej, men lite action. Vi ska se hur två fightas till döden. Nej, fight. Döden. Tills någon blir skadad, i alla fall. Tills någon blir skadad? Mm. Ja. Vill borgmästaren göra the honor? Vänta, hur gör vi det här? Var det ett, två, tre, skjut? Jag har inte varit med på så många dueller. Ja. Eller, jag kan kolla på, det kan 3, 2, 1, kör. Och när det är kör, då får ni vända er om och skjuta. Ja. Innan dess ska ni redo? Gå åt sidan. Liksom, eller ifrån varandra. Mm. Ja. Alla redo? Ja. 3, 2, 1, kör! Jävla långt kan Let's go, Lin! Kom igen! Boom! Let's go, Riz. Riz, jag har lagt mina... Let's go! Så det var Riz som talade sanning hela tiden med pengarna också. Jo. Pain. Jag vill ha mina pengar. Riz talar all sanning, alltså. Det är förståeligt att någon som bor här... Riz, vad hade du för picadoll? Det där tog hur mycket skada som helst. Alltså, utan armor så gör du typ 3 skada per... Du fick ju bara en träff, Lin, så. Visste att Lin ljög, alltså. Jag fick en headshot på dig. Alltså, det är Lin, det låter inte som att du har ont alls, alltså. Nej. Vet du vad? Jag har nu skjutit så många gånger. Så att jag har du är inte där, nerver. Jag har inga nerver. Nerver har liksom skjutit sönder här, va? Jag känner lite i mitt ben dock. Det är lugnt, mormor och morfar. Ja. Det var ju förra gången. Jag börjar se det ljusa. Ja, det vet jag inte. Nej, men lägg det ljuset. Men nu är han ju bara det då. Se mormor och morfar ställer på ljuset. Jag ser mormor och morfar. Vi kom på bordet så att han ser dem lättare. Jag ser dem. Lycka till. Jävlar, knäck nacker har du så. Okej, vi tar och lämnar honom här. Låt honom mormor och morfar. Lycka till, Lin. Hej, frid. Ha det så bra. Hälsa mormor och morfar. Hello. Han dör ju inte, men man hoppas ju. Hej, du sprain! Fan, jag trodde du glömde. Tack så mycket, fan. Nu återgår vi till vårt egna arbete då. Ingenting mer att se här. Okej, bye-bye. Ja, det är så bra. Hej då. Sov gott. Jag vet inte vad jag gör med mitt liv, men ja. Hej, välkommen. Återgår vi till det vi gjorde innan här. Så slagsmål, det var gratis. Det var börjar igen som hittills. God morgon. Ja, exakt. Slagsmål är gratis, ja. Du måste bara hitta en partner som vill villig att slagsmåla med dig. Nu kallar man tillbaka alla igen. Jag glömde bort att säga. Får scouta runt lite där man kan slåss mot. Ja, det ringer i klockan nu. Det är så man kallar in. Vad ringer i klockan? Vad fan är det som händer? Jag har en butik att öppna. What? Ja. Vart är den? Det är det jag har byggt på. Ja, det där borta. Det som skulle vara snyggare än min byggnad. Ja. Oh, men jag vill att alla ska se. Ja, men du. Jag har ett sätt att lösa detta. Kom, Kia. Jag bara tar ut den här skivan här. Och lägger i den här igen. Ställe. Wee-haw! Wee-haw! Wee-haw!
Let's go! Nej. Oh, bara sitta och försöka handla trä och så är det bara så jävla musik från krogen här alltså. Ja. Kom in här katten jävlar. Ja. Jävlar, du skjuter direkt när jag kommer in med fan. Okej, allesammans, nu när ni samlar här, Kia har ett announcement att säga, så häng med in hit till scenen. Kia, scenen är din. Ja, hej, hej. Okay. Välkommen. Det här är min säng, eller scen. Då var det. Nej. Jag. Vad är det du försöker säga, för fan? Jag har scenskräck. Ställ dig 2 meter fram så behöver du inte stå på scenen. Och jag ser ingenting. Jag har lasso i huvudet. Okej. Jag har en butik öppnad så jag hänger med. Drakeld. Står där. Det är en sauna liksom som man kan gå och bada. Det kan man göra i framtiden. Men eftersom jag var pyk så hade jag ingen energi att fika så mycket. Det är inte helt färdigt, men det är tillräckligt färdigt för att jag ska kunna fixa kläder åt er och sånt. Så det här är min spa- och sybutik. Mm-hmm. Fast spa kommer senare. Just nu är det bara en sybutik. Nej! Kan inte du fixa en schysst hatt åt mig som borgmässan har fast för sheriffer liksom? Det här var nice. Det hade jag kunnat fixa. Nej, hur mycket kostar det? Hur mycket pengar har du? 20 guldmynt. Ja. Kallar du han 30 guldmynt? Jag är också fattig. Ja, men 9 guldmynt. Jaha, okej. Okay. Jag tar 2 stycken. Va? Du är jäkla för dig. Jag vill också ha en. Jag kan bara fixa en till den enda sheriffen i stan. Ja. Det finns 2 sheriffer i stan. Nej, jag har inte sett honom. Men han är ju... Han är på sitt rum och så. Ja, alltså, han är någonstans. Han finns i alla fall. Mm. Finns det någon mer som vill beställa? Finns det mormor och morfar kläder? Merch. Mormor och morfar. Det är en jättekonstig fråga, men jag kan se upp mormor och morfar. Det är jättekonstigt. Ja, det är bara nice. Jag hade typ också velat ha morfarkläder. Jag hade velat ha någon annan hatt än vad borgmästaren har och sheriffen har. Jag vill liksom vara lite unik så här, vet. Vill vara lite speciell. Ja, lite speciell, ja. Vill du ha en liten hatt eller stor hatt? Jag tror att liten är nog bra. Okej, men det kan jag fixa. Okay. Jag har också en hatt. Va? Men kasta guld på mig då. Ja, vad det är bara kasta. Det är bara, men vilket kostar det då? Vi kan inte bara kasta. Du kan få, jag vet. Just. Ställ dig här, så ingen skäller dig här. Du är sheriffen och du förtjänar din här. Så du ska den få bästa din coola hatt. Vad var det? Nice! Holy shit! Du fick precis 100% mer auktoritet. Ja, nu förstår jag varför den kostar 9 guldmynt alltså. Förmodligen. Ja. Jävla gollas crime för fan, sheriffen. Ja, det ska jag göra. Förlåt att jag drar så mycket med dig, sheriffen. Det finns ingen i stan. Det är ganska lätt. Vilka crimes han ska lösa. Nej, det finns ingen som kan göra crime. Okej, Spring, vilken storlek ställer du? En stor brunat. Okej, ställer jag här. Nu ser jag alla hatta. Varsågod! Oj! Oj! Oj!
Fräsch! Tackar, tackar! Yeah. Nu ska på expedition. Nu ska jag på expedition! Hejdå! Ja, ha det så bra! De hätarna sydde jag på en sekund. Marcus, du vet jag vad du beställde. Eller? Ja, jag tror det var en brun färg och en liten. Ja. Ställ dig där. Ska jag ställa mig här? Ja, för annars skäller de andra din här. Ja, det är inte bra om de skäller. Åh, vänta, jag måste ta bort min... där. Wow! Fan, vad lite det var! Det är jättefint, jag älskar det. Sånt hatt är... Oj, jag försöker äta. Jag går lite, ja. Är det för sent att beställa? Lycka till och se snygga. Nej, det är inte för sent att beställa. Det var bara mycket människor innan. Okej, okay, är det 5 mint? Ja, 5. Okej, okay, en här. Då tar jag en stor brun. Okej. Okay. Jag fixar det på direkt, jag kommer snart. Ja. Hej, ja! Tjena! Du vill ha en stor hatt? Ja. En brun? Ja. Här har du en stor brun här. Oh. Yeah, nu är du snyggast i stan! Wow! Yeah, ja. Nice. Yeah. Tackar, tackar. Lyfta hatten, ja, lyfta hatten. Vad trevligt.